Det är sommaren 1919. Några båtar med arbetare på väg till sjön Sorvajaure, en av stora Luleå älvs källsjöar, för att bygga en jättelik regleringsdamm. I detta väglösa land i nordligaste Sverige är man så långt bort man kan komma från det världskrig som nyligen härjat stora delar av Europa. Och ändå är det just världskriget som är orsaken till att man här ska genomföra ett av de besvärligaste anläggningsarbetena i Sverige någonsin. Det neutrala Sverige förskonades från krigets handgripligaste fasor, men vi drabbades ändå av krigets verkningar med många förändringar i vårt politiska och ekonomiska liv. När tyskarna i början av 1917 proklamerade det oinskränkta ubåtskriget innebar det att tillförseln av viktiga, för att inte säga livsviktiga, förnödenheter skars av. Vi fick brist på spannmål, foder och inte minst gödningsämnen, något som var viktigt för hela folkhushållet. Sverige var alltjämt ett jordbrukarland. Och det blev ont om fotogen och bensin. Och vi fick brist på stenkol som höll igång industrier och de flesta tågen. Köerna ringlade sig utanför livsmedelsbutikerna. De flesta matvaror ransonerades. Till och med potatisen blev sällsynt och dyr. Runt om i landet demonstrerades det mot ransoneringskorten och matbristen. Och på sina håll gjordes det veritabla räder mot böndernas potatislager. Det här är en kö utanför en affär som sålde karbid. En osande och explosiv ersättning för fotogenen i miljontals fotogenlampor. Sverige var långt ifrån elektrifierat. Till och med handeln med stearinljus reglerades. I första hand fick stearinljus användas som belysning i ladugårdar och stall på kvällar och morgnar. I andra hand var det familjer med skolbarn som kunde få stearinljus för barnens läxläsning. 1917 fick Sverige en ny regering, en koalition mellan Socialdemokraterna och det liberala partiet, blivande Folkpartiet. Året därpå lade den fram ett förslag som var något av en ljusglimt i denna mörka och dystra tid. För detaljerna i det förslaget svarade det unga statliga verket Vattenfall. I korthet gick det ut på att bygga en regleringsdamm vid sjön Sorva. Dammen skulle göra det möjligt att året runt ge en jämn tillgång på vattenkraft till en helt ny kraftstation som skulle byggas i Harsprånget. Och dammen skulle också göra det möjligt att bygga ut kraftstationen i Porjus. Kraften behövdes för nya industrier som förklarat sig beredda att etablera sig där uppe. Företagen skulle använda nya metoder som innebar att man med stora insatser av elektrisk ström kunde både utvinna järnmalm och producera gödningsmedel. Mitt i köernas och kristidens elände uppenbarade sig här lysande projekt för ett jordbruksland med brist på gödningsämnen, med behov av elström för elektrifieringen och industrialiseringen av landet och som hade mängder av outnyttjad vattenkraft och malm. Här kunde man på en gång lösa både nationella och regionala problem tack vare vattenkraften. Bakom ett av företagen som skulle bygga sin fabrik vid Harsprånget och tillverka gödningsämnen låg en kapitalstark och skicklig industrialist. Häradshövding Marcus Wallenberg. Längst uppe i norr fanns sålunda förutsättningarna för alla de storartade projekten. Genom att bygga en regleringsdamm skulle man kunna samla upp energin i en rad sjumila sjöars väldiga vattenmassor. Men det fanns en hake. Dammen skulle byggas i en nationalpark, Stora Sjöfallets nationalpark.
Den hade fått sitt namn efter Stora sjöfallet som vid goda vattenår var en fantastisk naturupplevelse. Kring sekelskiftet var det bara de allra spänstigaste inom Svenska turistföreningen som orkade ta sig till Stora sjöfallet. Men med tillkomsten av Porjus kraftstation förbättrades kommunikationerna. Enligt lag skyddades en nationalpark mot alla slags ingrepp. I en nationalpark fick man inte ens bryta en kvist. Men den stränga lag som gjorde en nationalpark till ett hermetiskt tillslutet rum anvisade faktiskt en lönndörr. Om en del av en nationalpark måste tas i anspråk av nationalekonomiska skäl så hade riksdag och regering möjlighet att bryta ut denna del ur nationalparken. Och så gjorde nu en enig regering och riksdag. ...120 av de 1500 kvadratkilometrarna i Stora Sjöfallets nationalpark bröts ut för att ge plats åt dammbygget, en mil ovanför själva fallen. Hur såg man då vid denna tid på att omvandla forsar och fall till sprakande elektricitet? Vad ansåg man om marschen in i elåldern? I tidningarna följde man vanligen kraftverksbyggena med entusiasm. När Porjus kraftstation invigdes 1915 skedde det med pomp och ståt och representanter från regering och riksdag trotsade avstånd och vinterkyla för att besöka pionjärverket i ödemarken. Om Porjus skrev Dagens Nyheter. Ett ståtligt monument rest i ödemarken för svensk företagsamhet, svenskt ingenjörsnille och svensk dådkraft. Och en Göteborgstidning förutspådde att Porjus skulle bli stad. Arbetarförfattaren Martin Kock skriver 1918 att han inte har någon förståelse för vattenfall som ligger och bullrar i skogen till ingen nytta. Han föredrar turbiner och generatorer som förvandlar vattnet till behärskad energi som i smäckra kraftledningar förs ut i landet till slott och koja, fabrik och lagård för att bli människoandens förnämligaste och bästa tjänare. Jag känner en brinnande önskan att vartenda litet vattenfall i landet måtte komma till nytta. Och den högborgerlige Werner von Heidenstam ser teknikens utveckling som människosläktets framtidsväg som ska lösa de sociala problemen. I riksdagen nästan tävlar riksdagsmännen från höger till vänster om att lägga fram förslag som ska göra det lättare att bygga ut vattenkraften, vårt svenska vita kol, och att dra fram kraftledningar genom det långa landet. Axel Persson Bramstorp, blivande ledare för Bondeförbundet, skriver i en motion. Frågan om landsbygdens förseende med elektrisk energi är av den betydelse att det kan sägas att den är en livsfråga för vårt lands utveckling. Och i en motion från vänstersocialisterna, en utbrytargrupp från Socialdemokraterna som snart skulle bilda Sveriges första kommunistiska parti, heter det. Ett intensivt elektrifieringsarbete höjer ofantligt landets materiella välmåga. Det är för staten i dess helhet av allra största intresse att elektrifieringen på kraftigaste sätt understödjes av statsmakterna. Vi får också en ny vattenlag som ska göra det lättare att bygga ut vattenkraften, och den nya vattendomstolen för norra Sverige drar upp till Sorva för en inspektion på ort och ställe. Domstolens ordförande heter Natanael Gärde, blivande justitieminister och folkpartist. Den nya vattenlagen kommer att verksamt bidraga till betvingandet av de norrländska strömfallsjättarna. Till dessas tämjanden i odlingens och framåtskridandets tjänst. Genom den elektriska energins hjälp
skall den eljest tunga arbetsbördan lättas. Alla remissinstanser, från Vetenskapsakademin till Länsstyrelsen och lappfogdarna i Norrbotten, säger ja till dammbygget. Intrånget beklagas, men anses mer än väl uppvägas av den nationalekonomiska nyttan. Tor Högdahl, sekreterare och redaktör i Svenska Naturskyddsföreningen, protesterar visserligen häftigt i en artikel. Men Naturskyddsföreningens styrelse tar avstånd från hans protest. Och Carl Julius Anrik, sekreterare och redaktör i Svenska Turistföreningen, kallar dammbygget för ett storverk. Snille och ingenjörsvetenskap enas för att bygga ut vattendragen och tillgodogöra sig deras kraftkällor till landets framtida styrka. När beslutet om att bygga Porjus kraftverk tagits några år tidigare betecknar Hjalmar Branting det som riksdagens viktigaste beslut. En jätteanläggning för att utnyttja för det allmännas räkning naturens rikedomar, det blir till lyftning för generationer. Nu drog vattenrallarna ut 10 mil längre upp i Stora Lule älv för att utföra ett nytt viktigt arbete för att bygga regleringsdammen i Sorva. Man kan ju säga att Sorva var praktiskt död och tom då Vattenfall började. Det var som då vår herre började att skapa jorden. Det fanns ingenting. En liten torrkåta var den nere vid den nedre kajen. Och arbetschefen blev ju Hennel alltså i Sorva. Och Hennel var ju en mycket passande man där, för det var en sån där hårding där. Han var ju inte vek precis. Lite folkilsken ibland då. Och det behövdes det ju vara. Det var ju bara såna där gamla rallare och rallare som har varit ute på anlägg hela livet. Det var ju inte något söndagsbarn precis. Evert Harnesk, vattenrallare med erfarenheter både från Sorva och Porjus, inte minst av lössen. Nu var det så alltså, man kände ju lusen alltså, han biter ju och kliar så de har blivit lusig, så det känns ju alla gånger. Men då brukar vi anläggare ha lite dynamit och hade det på nätterna, så la vi en liten bit under kudden, så de trivdes inte med dynamit inte. Var det det enda medlet? Ja, det var alltså, då hade vi den där gråsalvan alltså. Men det var ju ett helvete att hålla på och smeta det där på kroppen. Så att dynamiten, den var fin. Men man fick ju som träna, som man första nätterna fick man ont i huvudet utav den. Sen blev man van. Man behövde egentligen bara pappret också, utan dynamitgubbe. Och lägga lite här och där i sängen. De allra första bostäderna så var utgjordes av tält. Man byggde också ett slags jordkojor med en inre stomme av enkla bräder och ytterväggar av tak och torv. Men mycket snart byggdes också rejäla bostadsbaracker, sjukhus och marketenterier. På rekordtid växte här upp ett helt nytt samhälle. Allt material, byggnadsvirke, arbetsredskap och maskiner måste fraktas upp med båtar, pråmar, hästar och råa styrka. Svårast de hade så var ju transporten. Vet du, det var ju en massa hästar. Allting skulle köras med häst på vintern. Pråmar hade de ju skapliga, men de måste köra det mesta på vintern. Cementen, det körde de på vintern. Och det var ju bortåt 100 hästar som drog på vintern ifrån Lusben. Och så upp. Och man kan säga att Sorva transporterna, det blev väl som mera med svordomar och fläsk och snus uppkört, det där materialet. Och hästplågning alltså. För den ena vill ju lasta värre än den andra. Isarna var förrädiska. Melker Björk, som körde häst mellan Porjus och Sorva, var med om att braka ner i en vak. Vi hade lastat ett lass cementtunnel. Och då hade de just hållit på att reglera sjön.
Langas sjön. Och jag kom med hästen och lasset på en sån där spryka som var blivit. Triangel. Det var iväg alltihop. Det var ju 15 meter djupt. Och det var ett jädra sjå att få upp hästen och komma åt och hålla han så han dränktes. Så jag fick tag i jag hade stallgrimman på han. Jag fick tag i den och kunde hålla nosen upp. Och under tiden så ramlade ju faterna där bort. Men hur fick ni upp hästen? Jag körde upp med en annan häst. Vi hade en guldbrandstaring, en hingst. Det såg så roligt ut. Då vi spände föraren, han vände sig om och tittade på hästen som låg i vaken. Och jävlar vad vackert han tog upp. Den damm som man byggde i Sorva bestod egentligen av två dammar som skulle täppa till sjön Sorvajaures två utlopp i sjön Kortejaure. Den så kallade västra och östra gren. Först hade man tänkt bygga en jorddamm, men det tätningsmaterial som man skulle få från berget här var av allt för dålig kvalitet och att frakta upp det skulle bli mycket dyrt. Efter studiebesök i USA beslutade man att bygga två valldammar av betong med en hel serie vall. Den sammanlagda längden skulle bli 370 meter. En så stor valldamm hade aldrig tidigare byggts i Sverige. Dessutom byggdes fångdammar och tunnlar. Arbetet kom att utföras i dåligt berg i ett ofta kärvt klimat. Trots skyddsanordningar fick man ofta vintertid börja dagens arbete med att skotta upp schakten sedan snö och blåst svept fram över arbetsplatserna. Arbetsstyrkan varierade från 200 till 500 man. Ja, de allra flesta var män, förutom ett par sjuksköterskor och några arbetarhustrur som städade i marketenteri och mässar. Livet i Suorva var mest tungt arbete och långa skift. Den exotiska miljön hann man inte njuta av. Och en vinter blev det nästan allt för exotiskt. Då strök vargar runt det lilla nybyggarsamhället. Och vargen får titta i fönstren. Det var så mycket snödriver så de kunde gå på snön och titta in i fönstren. Men många gånger så hade man sällskap med dem i flera mil. Mellan Jorkaska och Langasågen, det följde de oss på kvällen då vi körde. Det var 7-8 vargar som for på sidan då och följde oss hela tiden. Kom och körde på nätterna ibland och hade ta med fan inte en yxa eller någonting. Utan alldeles för försvarslös var man. Och vargarna de gick på, ja, ska jag säga, det var väl 300-400 meter ifrån oss som de följde med oss. Det långa sjösystemet utgjorde kommunikationsleden mellan Suorva och civilisationen i Porjus. Men under några vår- och höstveckor när isen varken bar eller brast så var det omöjligt att trafikera sjöleden. Både av praktiska och säkert också av psykologiska skäl startades här uppe mellan Porjus och Suorva
världens nordligaste och en av flyghistoriens första reguljära flyglinjer. Hans Eklund minns. Ja, jag minns som liten pojk flyget när de startade och landade på Porjus-Ere. Det här var ju en sensation den tiden. Det var ju flygets barndom. Det var den engelsk stridspiloten Henderson som var den första flygaren. Han byggde om sitt flygplan för att öka lastkapaciteten. Bland annat så måste han sätta upp en skärm fram till så han hade ingen sikt när han flög. Man använde först ett engelskt stridsflygplan, en Fairey, som med lite retusch fick svenskt medborgarskap. Piloten, överste löjtnanten Henderson, återvände snart till England och efterträddes av Gösta Hultström och Robert Holmén, och flygplansflottan utökades med 3 Avroplan. I Porjus byggdes en pampig hangar. Det var en mycket brådmogen idé att starta en reguljär flyglinje. Flyget hade fått sitt eldop i kriget och flygplanindustrin hade ännu inte hunnit ställa in sig på passagerarflygplan. Det märktes också i de strikta bestämmelser som utfärdades för flygverksamheten här uppe. I en av dessa hette det: passagerare ska vara mycket varmt klädd, särskilt om ben och livet, samt med tjock mössa som ej kan blåsa av. Med flyget kunde sjuka snabbt flygas ner till sjukstugan i Porjus så man kunde få upp brådskande reservdelar till maskiner och utrustning. Så märkvärdigt var dammbygget och flyglinjen att ett journalfilmbolag skickade upp ett filmteam. Man drabbades endast av en större olycka i december 1922. Strax efter starten från Suorva vek sig planet på 75 meters höjd och störtade mot den isbelagda sjön. Genom ett snabbt räddningsarbete lyckades man få loss passagerarna. Piloten Hultström satt medvetslös fast i förarutrymmet helt under isen. Men även honom lyckades man rädda. Jag fick ligga länge på isen innan man fått igång andningen på mig. När man sen flyttade mig inomhus fick de skära loss kläderna på mig. Jag var som en isklump. Konstigt att man inte blev förkyld. Orsaken till olyckan bedömdes vara en mindre ventilskada på motorn i kombination med tung last. Flyglinjen drevs i nära 3 år. Under den tiden fraktades över 1000 personer och 16 000 kilo gods, däribland Sveriges första inrikes flygpost. Planen gjorde nära 900 turer. Det anses vara en sensationellt hög siffra med tanke på de svåra väderförhållanden som rådde. Men så har den också gått till flyghistorien. Den flyglinje som drogs igång med ett engelskt stridsflygplan och svenska hästkrafter. En annan teknisk nymodighet som man utnyttjade var radiotelegrafin, eller trådlös telegrafi som den kallades. Porjus och Suorva försågs med var sin station. Det var trånga, enkla träskjul. Radiotelegrafistationer fanns vid den här tiden bara på ett fåtal platser i Sverige och de var huvudsakligen inriktade på sjötrafik. Telegramtrafiken här uppe blev livlig. Ett år utväxlades 12 000 telegram, vilket var betydligt mer än den mycket radioaktiva Göteborgs kustradio.
Telegrammen handlade om allt från arbetsorder och väderleksprognoser för flyget till läkarinstruktioner från doktor Wikberg i Porjus om hur sjuksköterskorna i Suorva skulle portionera ut medicinen. 2 liter konjak sändes med fröken Jonsson. Konjak användes för övrigt endast vid sjukdomens början för att åstadkomma svettning, ej senare som dryck, Wikberg. Man stod också i kontakt med andra stationer och man kunde dagligen rapportera om världshändelserna. Barackmästar Falk, han mottog världsnyheterna och det här skrev han ut och det anslogs på vid marktenteriet på anslagstavlan. Så man hade en form av väggtidning över dagens världshändelser ändå, trots att man levde så isolerat som Sorva. Mitt i den sjudande aktiviteten här uppe drabbades Sverige av den förlamning som nationalekonomerna kallat för fredskrisen. En kraftig och oväntad deflation. Investeringarna i industrin minskade drastiskt och samtidigt hade importen av bränslen och gödningsämnen på nytt kommit igång. Aktiebolaget Elektrosalpeter beslöt att inte bygga någon fabrik i Harsprånget och Vattenfall avbröt arbetet med kraftstationen där trots massiva protester. Och i Suorva avslutades dammbygget när man nått en höjd av 9 meter istället för planerade 13 meter. Men Suorvadammens historia var inte slut. Nu skulle det svenska folkhemmet byggas och en av välfärdssamhällets viktigaste grundstenar var energin. Det här är bilder från transporterna för Suorvadammens andra påbyggnad 1938. För vattenkraftutbyggnaderna fortsatte på gott och ont. På ont där miljö skadades och människor kom i kläm. Men samtidigt blev elkraften från våra vattenfall en av de drivande krafterna i vår industriella utveckling. Den som skulle ge oss de materiella förutsättningarna för att skapa ett bättre och rättvisare samhälle. Välståndet skulle inte bara fördelas, det måste också skapas. Dammen i Suorva kommer att byggas ut i totalt 4 etapper. Den har gjort Luleå älv till Sveriges främsta kraftproducerande älv som gett och ger ett viktigt bidrag till vår välfärd. De som under svåra förhållanden en gång började bygga dammen i Suorva byggde också ett stycke av vad man kallar folkhemmet.